själv från lördagens Sportnytt som bjuder på det senaste från hockey-VM, toppmöten från de inhemska fotbollsserierna och finalen i den klassiska FA-kuppen. Sverige och Tjeckien bjöd på hela 10 mål i den första VM-semifinalen. VM-semifinalen från den tjeckiska huvudstaden där hemmalaget tvålade till 3 kronor. Sverige fick en smakstart på matchen då Marcus Johansson hittade rätt efter dryga 3 minuter spel. Den första perioden bjöd på ett riktigt målkalas och vid tiden 9.37 utjämnade Tjeckien till 2-2 genom David Kempf. I mellanperioden stod Tjeckien för ett ordentligt tryck och vann till slut med hela 7-3. I söndagens final möter värdnationen antingen Kanada eller Schweiz. Nu har vi med oss vår hockeyreporter Krisu Vuori från Prag. Har du återhämtat dig efter den första semifinalen och hur lyder din analys efter den tjeckiska segern? Oh, gästas, vilken match det var och vilken stämning. Och har ni hört på maken? Sverige spelar i bronsmatchen. Sverige förlorade och förlorade av god orsak. 3 kronor så agerade odisciplinerat, gjorde amatörmisstag och var dåligt coachat. Sverige gör en usel match och Tjeckien behöver inte ens nästan spela på toppen av sitt kunnande. Sen hörde till saken att Sverige har en del att fundera på. Den domarkontrovers som väckte en hel del med rabalder. Tjeckiska backen Jan Rutta armbågstacklade svensken Isak Lundeström i huvudet. Borde solklart ha var i 5 plus 20 matchstraff för Tjeckien. Domarna noterar inte det hela, men samtidigt ett bra lag skulle klara av att hantera den situationen. Sverige var inte ett bra lag idag. 3 kronor går på ett rejält haveri och tvingas spela bronsmatch. Den andra semifinalen av Kanada och Schweiz har kört igång för stund sen och står 0-0. Hur ser du på det matchparet? Kanada är favorit, men kanske inte stor favorit. Kanada har bredden, Schweiz har en riktigt vass spets, men räcker det hela vägen? Vet inte. Fördel Kanada kanske 65-35 om man talar i procent. Men jag tror att jag talar för väldigt många neutrala ishockeyvänner då jag säger att det skulle kunna vara fräscht med Schweiz som världsmästare. Ishockeyfamiljen skulle kunna må bra av en ny världsmästare. Stämningen på läktarna i Prag har hyllats. Hur bra har den egentligen varit? Alltså det har varit alldeles fantastiskt. Bästa VM-turneringen, om inte någonsin, så åtminstone i manna minne. Det har varit utsålt hela vägen och någonstans värdigt att Tjeckien spelar i final imorgon. Och imorgon spelas medaljmatcherna. Vem ser just nu ut som den hetaste kandidaten att ta hem VM-guldet? Jag måste säga Kanada, inte minst efter att Sverige blev utslaget eller tvingas spela bronsmatch. Men först måste ju alltså då Lönnlöven besegra Schweiz. Tack för den analysen, Krisu.